jag är hungrig. Jag också. Är det slut på förråden? Alldeles slut. Inte en smula kvar. Jag tyckte precis det fanns lite kalvstek med ärtor. Det finns ingenting. Men vi måste ha någonting att äta. Det tycker jag också. Någonting. Var realister, snälla. Jag skulle snarare vilja säga... Ta vad som helst. Men gör detsamma. Du sa ju precis att det är slut på förråden. Vad föreslår du att vi ska äta då? Vi måste äta, inte något, utan någon. Jag kan inte se någon. Inte jag heller. För så vitt inte. Vi måste äta upp någon utav oss. Gärna det. Bra. Bra, gärna det. Var inga barnungar. Jag ber. Måste jag upplysa er om att vi alla tre inte på en gång kan säga gärna det. Utan här måste en av oss säga varsågoda, ta för er. Vem då? Ja, vem? Det var just det jag ville fråga er om. Jag appellerar till er solidaritetskänsla och goda uppfostran. Titta, en mås! En mås! Det låter kanske brutalt, det som jag nu säger. Men jag måste bekänna att jag är en förfärlig egoist. Jag har alltid älskat mig själv. Redan i grundskolan så satt jag i mig hela smörgåsarna alldeles själv. Delade aldrig med någon. Inte vackert gjort. Men sådant är livet. Jag föreslår att vi drar lott. Utmärkt. Vore faktiskt det bästa. Jag föreslår att vi gör på följande sätt. En utav er säger en siffra. Sedan så säger nästa en annan siffra. Till sist så ska jag säga en siffra. Om summan av dessa siffror blir ojämn,
är det jag som blir uppäten. Om däremot summan skulle bli jämn, så är det en av er som får stå till förfogande. Egentligen är jag motståndare till alla han sa. Och vad händer om du räknar fel? Ni har inget förtroende för mig. Ja, vad ska vi göra då? Vi måste hitta på en annan utväg. Vi är i alla fall civiliserade människor. Och att dra lott, det är ju kvarleva från äldre och mindre upplysta epoker. Rena vidskepelsen. Då skulle vi ju istället kunna anordna allmänna val. Ingen dum idé. Har du någonting emot om vi går till val under samma partibeteckning? Det skulle förenkla det hela. Det parlamentariska systemet har överlevt sig själv. Men det finns ingen annan utväg om ni inte hellre önskar diktatur, vill säga. Då är jag beredd att övertala. Nej. Nej. Ner med tyranniet. Alltså, fria val. Och hemliga. Och inga koalitioner. Var och en kandidera ensam. Här har vi en hatt. Den kan fungera som valurna. Varsågod. Så till val. Till val. Ett litet ögonblick. Om vi nu anordnar val som det anstår civiliserade människor, så kan vi inte gå förbi den valpropaganda som överallt i världen föregår det hela. Om du insisterar på det så. Ja. Låt oss sätta igång och agitera för dem. Men låt det gå fort bara. Den här stolen kan fungera som talarstol. Vem vill börja? Kanske du. Jag vill helst inte. Jag har aldrig varit en bra talare. Men det var ju du som kom med förslaget. Ja. Det var du som gjorde politik av det hela. Då får du också börja. Om ni önskar det så. Kära
har samlats här. Jag kom till saken. Raska på! Vi har bråttom! Vi har samlats här för att lösa ett brännande problem angående livsmedelsförsörjning. Mina kollegor, jag anser att ni inte bör ta mig under övervägande som kandidat. Jag har en familj. Ibland när solen går ner så brukar jag sitta i trädgården och gunga barnen. Kära kollegor, kan ni inte se framför er denna vackra, stilla bild av Husbygrytten? Känner ni er inte rörda? Det där är ett argument att komma med. När det rör sig om det allmännas bästa så spelar inte känslorna någon roll. Barnen kan gunga sig själva. Ja, och säkert mycket bättre. Just det. Säkert mycket bättre. Det finns parker, karuseller, slänggungor. Barn är inget argument att komma med. Kära kollegor, får jag fortsätta? Ända sedan jag var liten så har jag haft mycket ambitiösa planer för framtiden. Det är sant att jag inte har legat i så som jag borde och inte uppnått allt som jag drömde om. Men jag känner att ännu är det inte för sent. Ännu kan jag åstadkomma en hel del. Jag svär att nu ska jag ta i på allvar. Nu ska jag ha mitt mål framför mig. Det är sant att jag har haft en depressionsperiod. Inget självförtroende. Inget hopp om framtiden. Lätt jag också. Men jag ska ta igen det. Det svär jag. Jag ska ta igen det.
högre. Jag säger att jag lovar att det ska bli någonting av mig. Subjektivism. Vi vill ha mat. Kollega, vi tar det på tre. Vi vill ha mat! Jag ber er, var snälla. Nu är det min tur. Morskamrater. Jag är inte någon lärd person. Och jag tycker inte om att prata mycket. Att jobba däremot, det är någonting annat. Sen mina barndomsår har jag varit mycket intresserad av det kulinariska. Inte själva ätandet. Nej. Jag är en liksom människa. Jag fordrar inte mycket. Och att säga sanningen, så tycker jag inte om att äta. Man kan ge mig vad som helst. Och framförallt, jag äter mycket. Lite. Minsta möjliga. Eller vad säger jag? Jag äter överhuvudtaget inte alls. Kanske för ett år sedan åt jag en eller annan bit varannan dag eller så. Men nu? Nej. Det ätandet är slut. En gång för alla. Istället har arbetet med att tillaga maten blivit mitt livs största glädje. Det finns ingenting trevligare för en kock än att efter långa, noggranna förberedelser framför spisen se hur andra äter kockens mat och låter sig väl smaka. Det är den enda belöningen jag begär. Jag är specialist på kötträtter. Mina såser har
Nu är det din tur. Tack. Jag äter vad jag får. För det andra så är det inte mycket att diskutera. Jag är osmältbar. Jag har alltid varit benig, tung och seg. Två av mina revben är av järn. Levern är bortopererad. Det ena benet är kort. Det andra. Och jag är inte så säker på trikiner beträffande. Jag har inget att dölja. För det tredje vill jag inte vara någon demagog. Jag tycker om klara besked. Om ni inte väljer mig så kan jag lova att den andra ska få båda lårbenen och skinkorna. Jag nöjer mig med resten och med tungan. För säkerhets skull så vill jag upprepa det sista. Ifrån tungan avstår jag inte. Det var allt. Framåt, kamrater. Storartad.
skinka. Jag mår inte bra av det. Om det nu inte spelar någon roll för dig. Mina lyckönskningar. Om du tillåter mig. Det var ett skakande tag. Och vad tunga det träffar. Är jag helt på din sida? Valkampanjen bakom oss. Låt oss rösta. Vi kan gå till varsitt hörn av båten och skriva ett namn på valsedlarna. Det var inte alls meningen. Ursäkta. Då så. Då kan vi lägga ner röstsedlarna i hatten. Så kan vi räkna. Jag är väldigt nyfiken. En sån här röstning retar aptiten. Jag tycker du kunde uppträda lite mer taktfullt. Men vad är det? Varför tar du inte upp röstsedlarna och ser vad som står på dem? Jag är rädd. Vi måste ogiltigt förklara valet. Varför det? Jag är hungrig. Vill du torpedera fria demokratiska val? Det är på någonting.
sådana här ögonblick. Kan situationen endast räddas av en människa fylld av offervillighet, hängivenhet, entusiasm. Låt oss minnas att frivilliga alltid har räddat situationen när alla andra vanliga utvägar svikit. Kära värderade kollega. Nej, jag vill inte höra något. Men lyssna nu då. Kära högt värderade medmänniska. Vi vet alla att det är omöjligt att dölja sådana karaktärsdrag som offervillighet, kärlek till nästa, solidaritetskänsla. Från första stund när jag och min kollega såg dig, så visste vi att det fanns något hos dig som skilde dig ifrån oss. Detta något, det är ett medfött ädelmod, en okuvlig önskan om att få tjäna det allmännas bästa. En regelbogenhet. Inte sant, kollega? Jag har aldrig i mitt liv sett en bättre människa. Vi är lyckliga att vårt kollektiv till sist kan besvara din brinnande begäran om ett tillfälle att få realisera din inre dolda längtan. Du längtar efter att få bevaras i vårt minne som en djupt bördad människa. Tillbakadragen, kollegial, smaklig. Jag längtar inte alls. Och hur ska vi förstå det? Vill du inte anmäla dig som frivillig? Inte alls. Du sviker kollektivet, kollegornas förtroende. Du vill inte. Nej, det är ju förfärligt. Du framhärdar kategoriskt. Jag har inte den minsta längtan efter att hjälpa.
så visar du dig vara en skurk. Adjö. Du har nu gjort oss mycket besvikna. Äran betyder alltså ingenting för dig. Men frånsett det, skulle vi kunna fråga dig om du har något förslag på vad vi ska göra? Vi vore mycket tacksamma. Ett förslag? Gärna det. Ända sedan jag var liten så har jag drömt om allmän rättvisa. Jag begär bara rättvisa. Ingenting annat. Det förvånar mig verkligen. Hur så? Hur kan du vara så säker på att rättvisan inte just vänder sig emot dig? Det vill säga, utpeka dig som den lämpliga kandidaten. Det är mycket enkelt. Ända sedan jag var liten så har jag varit olycklig. Ingenting har lyckats mig. Omständigheterna har alltid vänt sig emot mig. Alltså så förväntar du dig nu att rättvisan ska gottgöra dig för all den brist på tur som du hittills haft. Ja. Det är verkligen egendomligt. Att det är framförallt de missnöjda som verkar beklaga sig över bristen på någon allmän universell allomfattande rättvisa. De som vill ha rättvisa är inte det bara de misslyckade som söker efter en ursäkt. Jag håller på vad jag sagt. Jag går med på vad som helst under förutsättningen att det går rättvist till. Eller under förutsättningen att det inte blir du som blir upphärdad. Det är bara insinuationer. Först och främst begär jag rättvisa. Låt oss sätta oss ner.
chefen. Nej. Ända sedan min tidigaste barndom så har jag varit föräldralös. Stackars mamma. Stackars pappa. Jo, det var precis det jag ville säga. Sanningen att säga har jag aldrig haft några föräldrar. Och du då? Har du någon mor? Ja. Jag har en mor. Just nu begråter hon mig i sin ensamhet. Stackars mamma. Det förefaller mig som om saken vore fullständigt klar, sett ur rättvisans synpunkt. Du med lätt hjärta kunna göra en föräldralös något ont. Föräldralöshet ses även bland vilda folkslag som den värsta utav olyckor. Om någon av oss föräldralösa skulle bli uppäten, så skulle det vara ett slag i ansiktet på den mest elementära rättvisa. Inte nog med att vara föräldralös, utan att till på köpet bli uppäten. Men, nej, det hela är klart som dagen. Du har alltid haft din mor. Du har alltid haft det bättre här i livet. Tycker inte du att det är dags att betala tillbaka den moraliska skuld som du står till oss föräldralösa? Vi som aldrig känt en mors omvårdnad eller ett hems värme. Och dessutom nu, när din mor av vad du sa redan begråter dig. Men det är mycket möjligt att min mor inte längre lever. Hon har varit så dålig på sista tiden. Och det var så länge sedan jag var hemma sist. Du talar som en barnunge. Vart är bevisen? Ja, vad har du egentligen för bevis? Jag säger att hon inte mådde så bra när jag sist träffade henne. Hon har pratat så mycket på sista tiden om vår tids sjukdomar. Fantasier. Din mor är säkert vid bästa.
medan däremot du. Medan däremot våra föräldrar. Säg mig, kollega. Minns du den där girbuken som stal ifrån oss? Som tog den sista fläskbiten för att ha som bete i råttfällan? Påminn inte om det. Det vore bäst att glömma. Och säg mig, minns du när vi sprang runt, utsvultna och halvnakna, och sålde tändstickor? Våldna därifrån det förflutna. Förlåt, jag tyckte precis jag hörde någon ropa. Du försöker bara byta samtalsämne. Andra människors olycka väcker inga som helst känslor av medlidande hos dig. Hej. Den där människan hade en boll att leka med i sin barndom. En boll och en nallbjörn. Nu hörs det igen. Alldeles. Det verkar faktiskt vara någon som simmar hitåt. Chefen. Det kanske är någon som har mat med sig. Jag ser tydligt att människan simmar med bara en arm. I den andra gången. Ett stort föremål. Det är inte alls uteslutet. Händer inte ibland att en bonde på väg till torget trillar i vattnet med sin gris? Bonden simmar omkring och håller ett krampaktigt tag om grisen. Sin enda egendom. Nu ser jag. Människan har uniform på sig. Goddag. Har du mat med dig? Det är inte det minsta. Jag skulle inte gärna själv vilja ha en bit mat. Jag trillade i vattnet före frukosten. Men där är du ju. Jag har verkligen ett egendomligt sammanträffande. Känner du den här människan? Naturligtvis. Jag har burit ut oss till den där i 10 års tid. Jag visste inte att du var till sjöss. Men det passar bra att jag har ett expressdel till dig. Till mig? Ja, jag var just på väg till ditt hus i havet när vågen kom och svepte mig med sig. Jag simmar rätt bra som tur är. Här är det. Ni kanske ursäktar mig. Är den där uniformen äkta? Ja, den är äkta. Bara lite våt. Du förstår när man trillar i vattnet. Ro! Vad är frågan om? Mina kollegor. En sorglig nyhet. Min mor lever inte längre. Ja, det fattades bara det. Jag vill av den anledningen rikta er uppmärksamhet till att jag inte heller har några föräldrar kvar i livet. Vi måste därför ta upp förhandlingarna på nytt. Och än en gång behandla frågan.
Vi förolämpar en ämbetsman i tjänsten. Nå, då har du betalat brevbäraren. Eller är ni kanske gamla skolkamrater? Dina insinuationer saknar all grund. Du kan fråga brevbäraren om du har lust. Om vi hade kommit överens om det här. Utmärkt. Det ska jag strax göra. Om brevbäraren svarar ja. Om brevbäraren erkänner. Så kommer vi att äta upp dig utan appell. Om däremot brevbäraren skulle neka, så äter vi upp brevbäraren. Vad menas med det här? Man hinner knappt komma in och förtörra sig när man uppäter. Vad ska det här betyda? Du ser, det är just därför du passar utmärkt. Frisk, färsk, nyskörd. Vi kanske bara borde ta och äta upp bägge två. Vad sägs som sauterad brevbärare? Den ena tog till stek, den andra är smörd och spord av. Eller kompott. En del kan vi marinera och spara till längre fram. Så tar vi den ena som fyllning i den andra. Vilken delikatess. Kanske åtminstone brevbär har sina föräldrar kvar i livet. Vi, ensamma, föräldralösa, vi borde fråga brevbäraren. En av dem skulle vi ju kunna få vin av. Men vad skulle det bli för borgång av en brevbärare? Ja, det är mycket riktigt. Som borgon blir jag mycket medelmåttig, men som brevbärare, där är jag bra. Ja. Men varför förakta ett äkta, värdig postiljon? Om du vittnat falskt, om att vi hade kommit överens om det här, så ska jag klaga på dig. Hos post- och telegrafdirektionen. Jag var inte rädd. Jag har bakom mig 30 års oförvitlig tjänst. Syn på den tiden. Nå, vad svarar ni? Ja eller nej? Om det här meddelandet om moderns död är påhittat, så kommer du att få båda njurarna och en bit sidfläsk. Om däremot meddelandet skulle vara riktigt, så kommer vi att äta upp dig. Just egenskap utav brevbärare. Posten är en samhällsnyttig inrättning och ska som sådan
allmänheten till tjänst. Låt dig inte påverkas. Jag ber dig. Oroa er inte. Jag är en rättskaffens brevbärare av min gamla skola. Inte kan man luta mig med några ljudbitar. Vi skulle ytterligare erbjuda dig ett knä, men mer har vi inte råd med. Nej tack. Vi ser det här röda posthornet på min krage. Det är förpliktigare. Och jag tänker inte vanära det. Adjö. Nej! Nej, det är inte värd det! Först måste du svära på att du är oskyldig. Nå, här är i alla fall brevet. Nu kan vi alla se att du rättvisans synpunkt är vi alla jämställda. Ingen av oss har sina föräldrar kvar i livet. Kollega, skulle du vilja vara vänlig och börja duka? Vad menas med det här? Vi alla är jämställda. Du glömmer den historiska rättvisan. Vad menas med det? Chefen, har vi någon användning för durkslaget? Det handlar inte bara om våra föräldrar här i livet, eller inte, utan om vilka våra föräldrar var. Föräldrar som föräldrar. Vad var din far? Tårtfatet behövs det. Min far? En kanslist, en sändare. Ursäkta mig. Jag glömde få kvitto på brevet. Det är bara prat om att hetta upp varandra. Så jag glömde alldeles bort det. Vart ska jag skriva? Oh, där. Tack så mycket. Jag har en luft i mitt trafik. Simma tillbaka. Adjö. En kanslist, säger du. Och vet du vad min far var? Nej. En enkel benhuggare. Och min kollega här har inte ens haft någon far. Utan din mor fick dig till följd av nöd och fattigdom. Så medan din far satt i en snygg kanslibyrå i en skön fåtölj, så var min far ute i skogen och högg ner träd som senare blev till papper. Som din far skrev sina inredningshot på, riktade till min kollegas stackars mor. Att du inte skäms! Men jag har ju ingenting med det att göra. Och det är just därför som vi väljer att kalla den rättvisa som bjuder oss att äta upp dig för historisk. Hallå? Hallå? Vem är det som kommer simmande nu då? Det är ju jag, Eschlag. En gammal trotjänare. Vilken lycka att få se dig igen!
jag inte stå ut längre. Där du är vill jag också vara. Ditt öde är också mitt. Så jag hoppade i vattnet och simmade tills jag fick se dig. Nu är jag så lycklig. Jag befaller dig att genast hoppa i vattnet och drunkna. Som vi befaller. Strax var jag lycklig. Bekänt den drunknade. Alltså den historiska rättvisan. Ja, jag ser. Jaså? Du har bott i ett slott. Du har ridit på ponny. Jag? På en ponny? Min far visste inte ens vad en ponny var för något. Du verkar tillskriva mig minnen ifrån din egen barndom. Detta är lögn. Vill du kanske påstå att det var jag som red på ponny när jag var liten? Ja visst. Du ser, du sa det själv. Alldeles nyss. Många lyckliga stunder i din barndom. Men den där betjänten då? Betjänten? Vilken betjänt? Jag kan nog inte se någon betjänt. Kollega, kan du se någon betjänt? Ja. Nej, var skulle jag sätta en betjänt? I framtiden kommer jag att avstå ifrån att tala med dig. Du har ju hallucinationer. Rena snurren. Som oansvarig.
individ. Är det nu din skyldighet i ännu högre grad att underkasta dig deras ledning som vet vad de vill? Du ska elimineras ur samhällsgemenskapen. Och bästa sätt är att denna gemenskap just äter upp dig. Kollega, skulle du vilja vara vänlig och fortsätta duka? Ska jag få fram de små skedarna också? Självklart! Vi ska ju ha en ordentlig middag. En eller två knivar? Två! Servetter? Givetvis. Allt ska vara i sin ordning. Vi är ju ändå civiliserade människor. Förlåt mig. Flytta besticken lite mer åt höger. Förlåt mig. Jag ville bara säga att jag är förgiftad. Den där servetten är lite knölig. Rätta till den. Det är säkert. Jag ville inte säga det innan. Men jag tycker synd om er. Den här gaffeln är smutsig. Den får vi diska om. Det är inte alls så att jag vill dra mig tillbaka. Jag ville bara påpeka saken som en värntjänst. Jag tycker själv om att äta gott. Och jag vet att ögat är snålare än magen. Om jag inte hade varit förgiftad så skulle jag absolut inte ha sagt någonting. Men nu, som saken nu är, tyckte jag att det helt enkelt var min skyldighet. Kollega, ska vi börja? Jag ska bara vässa kniven. Inte alls så att jag vill dra mig undan på något sätt.
fattas. Nu vet jag. Blommor på bordet måste vi ju ha. Sådär. Riktigt smakfullt. Nå, två dagar är kanske för mycket. På sin höjd en dag. Ni vet vad man säger. Uppskjut gärna till morgondagen vad du kunde äta idag. Nu är kniven bara så bra. Ska vi se några timmar? Det räcker. En timme bara. Det är tid nu. Den saken tänkte jag inte på. Kollega, vad anser du? Jo, det kanske är bäst. Man kan ju få grus i tänderna. Ja, så ska det låta. Hygien, det är förutsättningen till all god föda. Bakterier kan man inte se med blotta ögat. Men jag känner hur de kliar. Jag sätter mig här, på båtkanten och doppar fötterna. Det är rätt. Ännu har ingen tagit någon skada av god hygien. Utan tvärtom så ska god hygien vara nyckeln till ett långt liv och en god hälsa. Du ska snart få en handduk. Alltså, har ni återkallat bestämt att jag... Jag trodde att den saken var avklarad nu. För en stund sedan så sa du någonting om offervillighet. Ja, jag sa att offervillighet, det är något fint, det. Fortsätt. Säg någonting mer. Det finns inte så mycket mer att säga. Offervillighet. Hängivenhet. Solidaritetskänsla. Ja. Ja, det är sant. Du som inte ville tro mig. Jag förstod inte bättre då. Men nu ser jag att det ligger någonting i vad du sa.
trots allt inte så dum. Nu när ädla känslor börjar röra sig inom dig. Men räcker det inte med vänsterfoten nu? Nej. Det behövs lite mellan tårna också. Men för att återvända till saken så känner jag hur en bättre människa börjar vakna inom mig. Fast ert beslut är väl återkallat. Men kära kollega! Ja. Jo, vad var jag pratade om? Jo, en bättre människa. När allt kommer omkring är det ju en sak att bli uppäten som ett vanligt offer för övermakten. Och en helt annan att vara en bättre människa som av egen drift med andra ord låter sig uppätas av egen fri vilja. Men det hela är bestämt en gång för alla. Mitt hedersord. Inget att göra åt. Vad har jag pratat om? Det ger en inre tillfredsställelse. Förstår du? En känsla av frihet. Obundenhet. Äntligen har du tagit ditt förnuft till fånga. Här har du tvålen. Jag är en viljelös massa. Ingen tycker om att vara det. Åh nej. Tvärtom. Så kommer du att gå till våra magar. Till våra minnen. Som en djupt vördad människa. En oegennyttig ljusgestalt. Men räcker det inte med vänsterfoten nu? Jo, visst räcker. Högra foten behöver förresten inte tvättas. Den är alldeles ren. Ge mig handduken så ska jag strax vara färdig. Nej, högerfoten tål sig en liten gnuggning till. Om du önskar det så. Ja, det blir bäst så. Ja. Jag är den första som fattat det stora beslutet. Den första som går att offra sig för andra. Du skulle behövt såpa till de där fötterna. Men tvål blir alldeles utmärkt. Vi kan vänta.
dig en liten gnuggning till. Nu när jag har kommit till insikt så spelar fötterna inte längre någon roll. De kan lika gärna vara smutsiga. Mina kollegor, jag tackar er. Äntligen har jag blivit en riktig människa. Jag har funnit de ideal inom mig som jag så länge har saknat. Inget att tacka för. Jag har min värdighet. Hur ligger egentligen saken till nu? Vi är tre här. Och bara jag, ensam, har beslutat mig för att offra mig för det övriga. Om ni inte har något emot det, så skulle jag ännu vilja hålla ett litet tal om friheten. Blir det långt? Bara några ord. Låt gå. Det betyder ingenting. Först den äkta friheten. Den betyder då. Varför det? Jo, för att den är äkta. Och just därför den bästa. Var kan man då finna denna äkta frihet? Låt oss resonera logiskt. Om den äkta friheten är någonting annat än den vanliga friheten, vart ska man då söka den? Det är mycket enkelt. Äkta frihet finns där vanlig frihet saknas. Och just därför... Chefen, var det sant? Just därför.
ärlighetens namn skulle jag föredra ärtorna, men inte jag! Och förresten! Just därför... Och förresten vad? Och förresten... Titta på människan! Ser du inte? Människan är beredd. Människan är redan lycklig. Och just